Hej! Jag fick två brev ifrån en person för ett litet tag sedan. Fråga ett är: hur vet man om man har en demon i sig? Jag kan tala om det att de flesta kristna har demoner i sig. Satan lever i de flesta kristna och den helige anden. Många kristna lever i illusionen att har man helige anden så kan man inte ha Satan i sig samtidigt. Men jo, hur skulle man annars kunna bli frestad? Hur skulle man annars kunna få oheliga tankar? Och hur skulle man annars kunna brusa upp för ingenting? Det skulle man inte göra i himlen om man var hos Jesus, för Satan inte finns där. Utan det gör man här på jorden, för Satan finns här och han attackerar en som ett rytande lejon. Så att jag kan säga det själv, att både den helige anden och Satan lever inom mig. Och fråga nummer två var om självmord. Kan man tänka bort självmordstankar och varför får man dem? Svaret är Satan och hans äckliga demoner. Det är därifrån självmordstankarna kommer. Det är därifrån alla tunga bördor kommer, i form av när det kommer till oheliga tankar, att man vill göra någonting som man inte ska göra och så vidare. Och bara det att så fort man ska sprida ordet till någon så attackerar Satan en direkt. Han vet exakt vad du tänker, han vet exakt vad du gör. Han är överallt. Och självmordstankar, det kommer från Satan. Och anledningen är att han inger sådana tankar med hopplöshet, för att han vill att man ska ta sitt liv och hamna i helvetet så han kan tortera en i all evighet. Så ta inte ditt liv. Lev för Jesus och i största sannolikhet så har du demoner i dig. Men Jesus kan befria dig från dem. Gud välsigne dig.